Tjena YouTube. Välkommen tillbaka till min kanal. I det här avsnittet så ska vi fortsätta med Fiaten, tänkte jag. Vi ska göra, det här blir en renodlad tvättvideo. En saneringsvideo ska vi snarare säga kanske. För att den var ju otroligt skitig när vi släpade hemman. Dels så stod han ju ner sjunken i leran med fyrhjulspunka. Och sen stod han ju som sagt på en industri. Så att det var någon svetsfirma som låg där. Och så låg det järnvägsspår bredvid, så att det hade väl... Ja, den var ju täckt i flygrost. Den såg för jävligt ut. Jag tror inte det har varit med riktigt på film hur illa det faktiskt var. Men som sagt, det här avsnittet blir renodlad tvättvideo. Hur som helst, vi sätter igång med det här. Och så sen så har vi lite mer på gång med den här bilen. Fast det kommer bli senare avsnitt. Det kommer bli lite dekor. Det kommer bli lite... tändningslåsbyte ska vi göra, och ska vi som sagt besikta och snygga till här lite, både in och utvändigt egentligen. Och ja, så är det. Vi börjar där. Alltså få bort, fy fan. Men jag får skylla mig själv, det var jag som satt dit den där dekalen för, inte vet jag, 6 år sedan kanske. Men ni ser ju skillnaden, han såg ju lite trevligare ut förut. Ja, nu har avfettningen fått ligga och dräga ett litet tag här, så att nu tar vi och blåser av den, tycker jag. Nu har jag drängt halva bilen med, vad heter det, flygrostborttagare och färgrengöring. Sen tänkte jag köra Mach A25 på hela bilen faktiskt. Ganska hårt koncentrerat för att det sitter som fan. Ja, som sagt, jag har drängt hela bilen i Mach A25 och den har bara legat på i några sekunder här. Ja, ni ser ju.
Och jag körde två delar vatten och en del Mach A25 där. Så att den är ju väldigt koncentrerad just nu.
Okej, nu är han avspolad för första gången. Och jag måste säga att hittills är resultatet... Ja, bilen är ju otroligt bucklig och repig och ful. Men det värsta har försvunnit. Men däremot sitter det väldigt mycket metall kvar igen. Och alltså flygrost helt enkelt. Det märks, det bara rinner om man. Och till det har jag ett medel här. Mach 62 TE. Riktigt bra. Funkar ju grymt bra på båtar också. För övrigt. Sen är det, ja, det funkar även Mach A25. Den är också otroligt bra. Grym. Så att vi ska köra på en sväng till med vardera medel. Och så sen kommer jag svampa direkt på. Och då kör vi yes. Ja, nu vet jag, då kommer alla bilvårdsfolk och skrika rakt ut. Vadå? Ska du köra yes? Ja, men vadå? Bilen ser ut som skit. Och man vill lösa upp det som är, helt enkelt. Sen får man gå på med en polering om det så. Det är ingen fara. Bara man får bort det här ingrodda. Nu ska jag även köra dörrgångarna. Och ja, runt bakluckan helt enkelt. Så att ja, vi kör på igen.